Äntligen är det Halloween i Småköping och alla i staden gör sig redo inför den årliga maskeradtävlingen. Bamse, Skalman och Lille Skutt har gått i farmors vind för att hitta den perfekta kostymen. Den som lyckas bidra med den rysligaste klädseln vinner maskeraden och får den stora äran att ta hand om den åtråvärda vandringspokalen. Då ska vi se vad för slags maskeradkläder vi kan hitta. Farmor har ju en del kostymer här uppe på vinden, så det borde ju finnas något vi kan använda. Ja, jag hoppas det. Jag måste verkligen hitta något att ha på mig. Maskeraden är ju redan imorgon. Hur ska vi hinna? Det är ingen idé att stressa upp sig, Lille Skutt. Men jag vet bara inte vart jag ska börja leta. Det är så mycket saker här inne. Hur ska vi någonsin kunna hitta något där uppe? Lugn, Lille Skutt. Vi hittar säkert något, ska du se. Skalman, vad har du tänkt dig för kostym till tävlingen? Jag har redan skapat mig en kostym med en av mina senaste uppfinningar. Kostymskaparmaskinen. Den blev riktigt bra. Åh, titta! Vad är det här? Ja, titta! Det är en av farmors gamla masker som hon fick när hon var i Afrika. Åh, den blir perfekt! Jag måste prova den. Hoppas den passar. Vad är det, Lille Skutt? Jag såg ett monster där borta! Jag tror han menar den här. Men Lille Skutt, det är ingen fara. Det finns inget monster här. Var det inget monster? Men jag såg det ju i spegeln! Precis. En spegelbild av dig själv. Men jag kommer aldrig att klara av det här. Jag är alldeles för rädd. Hur ska jag våga klä ut mig till något rysligt? Det är klart du kommer att våga det. Vi får bara hjälpas åt tillsammans. Nej, det kommer aldrig att gå, Bamse. Jag kommer aldrig klara det här! Såja, Lille Skutt. Det kommer att åka sig. Varför blir det alltid så här? Jag är ju alltid rädd. Vet du vad, Lille Skutt? Att vara rädd är något av det mest naturliga man kan vara. Rädsla är en fundamental instinkt och kroppen sätt att signalera att det är en fara. Det kan faktiskt vara bra att vara rädd ibland. Det gäller bara att lära sig hantera det. Lille Skutt, i början vågade inte du gå upp här på vinden för det var alldeles för mörkt. Men det går ju hur bra som helst. Ja. Du har övervunnit din rädsla. Precis. Ja, jag har väl det. Tack vare er. Att ni stöttade mig och visade att det inte var något farligt här uppe. Ja, vi gjorde ju det tillsammans. Bara man hjälps åt så klarar man allt. Kom nu, så fortsätter vi. Vännerna fortsätter att leta efter den perfekta kostymen. Men utanför smyger någon runt i buskarna. Imorgon är det den stora maskeradtävlingen. Och i år är det jag som ska vinna. Inte en chans att Bamse tar hem priset i år igen. Speciellt inte nu när jag har den här läskiga spökostymen. De andra har inte en chans mot mig. Åh, titta här! Den här kommer bli perfekt. Så här nära har jag aldrig varit att vinna förut. Åh nej, det är inte sant. Lille Skutts kostym är kanske bättre än min. Hur skulle det se ut om den rysligaste i hela Småköping förlorar? Och mot Lille Skutt? Jag kommer att bli totalt utskrattad. Vad händer med mig då? Nej, det får bara inte ske. Varken Bamse eller hans vänner får vinna maskeraden. Det gäller bara att komma på ett sätt. Nu har jag det. Jag smyger in på farmors vind och förstör den där maskeradkostymen. Då kommer den där hariga kaninen aldrig kunna vinna mot mig. Och jag kommer bli både hyllad och respekterad i hela Småköping. Åh, det här kommer bli så bra!
måste vi bara... Dags att äta middag. Åh nej! Skalmans mat och sovklocka ringer. Precis när vi har kommit igång. Vet du vad, lille skatt? Det passar faktiskt perfekt. Jag känner doften av farmors köttbullar. Och min mage kurrar precis. Kom så äter vi. Nämen, titta så mycket saker. Nu gäller det bara att skynda sig innan de andra kommer tillbaka. Att lille Skutt har sin fjantiga kostym någonstans. Där! Nu måste jag bara förstöra den. Åh, en sax! Skutt kommer inte ha någon chans mot mig. Tack för maten, farmor. Jag går upp på vinden och börjar prova kläderna nu. Åh nej, lille Skutt kommer tillbaka. Får Bamse veta vad jag har gjort blir det inte bra. Jag måste ta mig ut. Eller så kanske jag ska testa min kostym. Jag ställer mig här borta. Och när han minst anar det hoppar jag fram och skrämmer honom. Då ska vi allt få se vem som är den rysligaste. Hallå, alla spöken och monster, är ni där? Det finns ju inga monster här. Att jag kunde vara så rädd förut. Det är precis som Skalman sa. Det går att övervinna sin rädsla. Åh nej! Vad är det som har hänt? Den är förstörd! Åh, jag måste laga den här. Konstigt. Hjälp! Ett spöke! Åh, nej, Bamse, hjälp! Ha, det där var ju lätt som en plätt. Jag sa ju att jag var den rysligaste i hela Småköping. Nu gäller det bara att skynda sig ut. Ingen får veta att jag har varit här. Åh nej, de kommer! Jag måste gömma mig! Fort! Lille Skutt, det finns inga spöken. Det har jag ju sagt. Du inbillade bara. Nej, jag lovar, det var faktiskt ett spöke. Den hade sönder min fina kostym. Ett vitt, jättestort spöke. Det kan inte stämma. Är det någon här? Ja! Va? Är det? Var då någonstans? Där borta. Reinhard Räv, vad gör du här? Vadå? Jag? Ja, just du. Är det du som håller på och skrämmer lille Skutt? Ja! Vadå? Nej, det var inte jag. Jag skulle bara låna en grej. Låna en grej? Jag tror att Reinhard ljuger. Lille Skutt sa att han såg ett spöke. Men det var nog inget riktigt spöke, utan Reinhard som var utklädd. Var det Reinhard som skrämde lille Skutt? Varför skrämde du lille Skutt, Reinhard? Och visst var det du som tog sönder lille Skutts kostym? Ja, jo. Ser du inte att han blev rädd och ledsen? Man får faktiskt inte göra så. Tänk om du hade blivit utsatt för något som du var riktigt rädd för. Hur skulle det kännas, tror du? Vadå? Jag är inte rädd för något. Men alla är rädda för något. Även du, Reinhard. Nej, tänk för att jag inte är det. Inte? Var det inte så att du ville vinna tävlingen? Jo,
Och när du såg Lille Skutts kostym var du tvungen att... Jag förstörde den såklart. Jag blev ju bara så rädd. Rädd? Jag blev rädd. Att jag inte skulle vinna. Om jag inte vinner maskeradtävlingen kommer jag att bli utskrattad och hånad. Jag som alltid har varit den rysligaste. Vad händer om jag inte är det längre? Vem är jag då? Men Reinhard, du är ju du. Det är inte alltid lätt att veta vem man är. Och det är när man tvekar på sig själv och blir osäker man ofta gör dumma saker. Något som man kanske inte alltid kan rå för. Precis, Skalman. Förlåt, Lille Skutt. Det var inte min mening att vara dum. Jag blev bara så rädd. Tack, Reinar. Och vet du, jag tycker du är det rysligaste i hela Småköping. Tycker du? Ja. Tack, Lille Skutt. Känns det bra nu, Lille Skutt? Ja, det gör det. Det känns skönt att veta att jag inte är ensam om att bli rädd ibland. Men hur ska jag göra med maskeradtävlingen imorgon? Jag har ju ingen kostym. Du kan låna min kostym, Lille Skutt. Det är inte mer än rätt. Åh, tack! Vad snällt. Fast jag kommer aldrig kunna låta så där läskigt som du gjorde förut. Nej, det kommer du inte. Men det gör ingenting. Reinhard, du kanske kan lära Lille Skutt att säga bu. Ja, det kan jag väl. Du säger bara bu. Bu? Ja, inte riktigt så. Du måste ta i från tårna. En gång till. 1, 2, 3. Bu! Jättebra! Och nu alla tillsammans. 1, 2, 3. Bu! Bra, Lille Skutt. Vilket rysligt buande. Det var nästan lika bra som mitt. Fast inte riktigt. Tack, Reinhard. Nu är jag äntligen redo för maskeradtävlingen. Bamse, Skalman, Lille Skutt och Reinhard gick alla tillsammans till den stora maskeradtävlingen. Alla var där för att heja fram en vinnare. Och när tävlingsdeltagarna hade visat upp sina kostymer och rösterna var räknade, stod det till slut en vinnare. Lille Skutt. En applåd för Lille Skutt. Bra gjort, Skutt. Grattis, kompis. Tack, Bamse. Och tack alla ni andra för all hjälp. Utan er hade det aldrig gått. Och ett extra tack till dig, Reinhard. Du är en riktig vän. Är jag? Ja. Om jag inte hade fått låna din kostym eller fått din hjälp med buandet hade jag aldrig kunnat vinna. Nej, kanske inte. Tänk, bara man hjälps åt så klarar man allt. Du, Reinhard, jag tycker vi ska dela på vinsten tillsammans. Tycker inte du det? Nej, jag behöver faktiskt inte någon pokal. Min vinst är att jag får vara här med mina vänner. Vad fint sagt, Reinhard. Jag håller med. Hurra för både Lille Skutt och Reinhard. Tack vare att alla hjälpte åt så blev det en väldigt lyckad maskeradtävling. Lille Skutt kunde övervinna sin rädsla och Reinhard Räv lärde sig att det faktiskt är okej att vara rädd ibland. Bamse och hans vänner firade sen tillsammans hela kvällen. Nu firar ni allihopa! Ställ er upp, så sjunger vi tillsammans. Ja, Bamse, stolta se på Bamse. Men han tycker inte om att slåss. Under honom för motorn och äger han för allt i stan förstås. Och kommer vi en stöd i typ och ler en liten slaget nytt och laddar Bamse upp igen med underordningen. Ja, Bamse, snälla se på Bamse. Lycka till era maskeradkostymer. Hej då! Och gud på er! Hej då på er! Och kom ihåg att ta hand om varandra.